från coachen med David Batra. David, Skottland har ju röstat nej till självständighet. De ska fortsätta och tillhöra Great Britain. Men det är ändå självständighetsfeber i Europa, kan man säga. Vilka tycker du borde bli självständiga? Jag länder? Tycker nog att mina barn borde bli mer självständiga. Du tycker det? Ja, det är ett jävla tjat. Man kan tycka att det är ditt ansvar ändå. Skaffar man barn så ska man ändå kunna uppfostra dem. Alltså, det är inte det. Ja. Eller hur? Jo, absolut. Ja. Jag tycker Skottland är ju en fantastisk ö, så att säga. Du gillar Skottland? Ja. Och skottlänningarna. Oh. Skottlänningarna? Åh, oh, vad Skottland härliga är de är, va? Jo då, skottlänningarna, de sitter ju där på ringmuren och... Nej, du tänker på... jobbar ni aldrig? Nej, vi spelar Keno. Det är inte skottlänningar. Ja, det är ett härligt folk. Vad heter den här Skottlands nationalrätt? Det här köttet, va? Babben Larsson. Det här köttet? Ja, det är... Ja, nej. Det är, alltså, Skottland är ju liksom... Det är ju Aberdeen och det är Edinburgh. Och den här whiskyn Babben McLarsson. Den är rökig och... Babben McLarsson? Ja, den är en... Man får McBabben och company där också. Det kan man få, men det är bara innanför ringmuren där. Bara innanför, okej. Okay. Men du, varför vill ett land bli självständigt, tror du? Vad ligger bakom det behovet? Ja, innan jag svarar på frågan så är det viktigt att man tvättar händerna, först och främst. Ja, okej. Okay. Ugnen på 225 grader. Ja. Sen tar du den här frågan. Ja. Och du tillsätter lite olja, kanske lite smör. Ja. Och så steker du den. Frågan? Ja. Ska jag steka frågan? Ja, visst. Du menar att jag... Ja, för annars är du kokt, kanske. Okej. Okay.